engelska. Jag spelar ett spel som heter Sotyson. Skitdumt spel. Jag ska visa på barnet om vi kollar lite här. Jag vill ha fusk så jag fick kolla. Slut på pengar. Här så ser jag för det ut. Slut på pengar. Och jag vill inte... mycket. Kolla, jag har vargar, jag har lite lejon och älgar. Kolla, det står här, älg. Onda ska sälja, så vi säljer alla uttryckston som funkar lite. Jag fattar inte vad man ska göra med dem. Nästan tog ut. Ni ser ju, jag har det. Kolla, jag kan inte många sådana här. För jag har fått massa klagomål av att, kolla. Nej, fel. Nu blev det fel. Arga, hungriga, två trötta, tio törstiga. Men inga är nördiga just nu. Så jag har fått en jävelsökare. Vissa är bra. Men om jag har något fusk, pengar fusk, skulle jag verkligen behöva det. Kolla, jag har ett nöjesfält också. Sen här. Så, please, if you have shit, please give it to me. Snälla, kommentera nere. Där nere. Alltså inte här på skärmen utan där nere. Vad ska jag göra? Please, please. Förresten, det här heter glada djurparken. Hemma inte. Vad är min telefon? Men snälla, ge mig en fusk. Du ska vara jätteglad. Please. Okej, men hejdå.